Ja, välkomna till tävlingssäsongen 24-25. Svenska cupen möter kroppen bakåt till Broberg. Friman finns till höger. Broberg väljer Friman. Förlänger utåt här till Edlund som lyfter in framför mål. Och där har vi till slut då 1-0 för Villa Lidköping efter bara 2 minuters spel. Hörna nummer 3, Edlund den här gången, och då är det 2-0. Vi står för Edlund. Här istället då för Petersson. Chans till revansch. Kankunen! Kankunen med en Dominik Hasek. Här mera. Felix Persson. 3-0 för Villa Lidköping. Från vänster då. Fåvåkligt för skull. Den letas in ifrån Martin Karlsson till 4-0. Kommer nytt läge för Arvidsson som även han får göra mål. 5-0. Offside säger Fildesås försvaret. Men vi hör det från linjeman. Ja, härlig attityd från Hammarberg. Som fläker sig med den där bollen och får iväg den. Starkt gjort här. Broberg upp en gata för 6-0. Kankunen, returen, mål. Joel Broberg är sist på bollen. Det är Martin Karlsson som ger bollen till Edlund. Räddning Kankunen. Petersson, 7-0. Ja, ni. Högerhörnan här. Skottet långt bak på mål. I mål, det är 8-1. Det här lyftet är ju fenomenalt. Mottagningen med. Och här kommer 9-1 för Villa Lidköping. Kristoffer Edlund med sitt andra mål i matchen. Skottet långt bak och nätrassel för 10:e gången idag för hemmalaget. Martin Hammarberg mot Edlund. Droppar den där bakom sig. Broberg trollar och gör det så läckert fram till 11-1 när han svingar sitt. Och här kommer ju Alfred Malms först. Den andra mot Kankunen. Smack säger det bara. Så det är 13. Ja, den vill inte in. Eller är det mål? Ja, det är så. Att det är... Profiler en mass verkligen. Och då är det då Vänersborg som har gjort avslaget. Matchen är igång. Ska Vänersborg i blåa här nu kunna störa, hota? Var nära situationen. Och jag antar helt korrekt koll på det hela. Och så har vi mål där borta uppenbarligen. Borg mot detta Villa låter sig inte göras helt enkelt, utan Villa suger i. Och här kommer ett nytt läge till 2-0, och det är 2-0 också. Ja, med bild över föringen. Ja, var kort var vi får in bollen. Bild precis när Edlund är precis igen och på väg in. Har koll på hur många det är nu mer. Ja, ja, det är mål igen. Det är 0-3. Kul, bra i alla fall att bilden är bra så vi ser vad som händer. Att Alfred rustas alltså. Och så är det snabb replik från... Rasar in mål här helt plötsligt. Kommer ny möjlighet för Vänersborg. Och det är mål. Jag hör mål än så länge i matchen. Ja, där kommer det. Där kommer hörmålet. Det är första och ja, som sagt, det rasar in mål. Fortfarande 4-2 mellan Hammarby och Broberg. Det är norra gruppen. Här kommer gästerna igen och det är nytt mål. Och det är Tobias Augustsson som slinker igenom Akan och då kan göra... Räddning. Nej.
Nej, den bollen letar sig in i kassen. Den letar sig in i kassen. Robin Lundqvist står den utvisade Vänersborgsspelaren. Kommer igen på plan då. Samband med 3-7-målet. Jaha, nu ringer det hela tiden här för Villas del. Mål igen. Det som är sist på den bollen då. Och nu igen, det är mål igen här. Nu är det mål i varje anfall. Aj då, nu, eller aj då, det är ju... Man på seglar igenom igen här och... Ja, det är nytt mål. Det är... Vi har ju fortfarande Hugo Nyman utvisad i drygt 5 minuter. Och så skott utifrån. Det är ju en härlig träff. Friläge Edlund och ja, då ringer igen. Nu med bildöverföringen igen. Då är den tillbaka. Och här då kommer Edlund igen och hittar rätt. Ja, Kristoffer. 10 lika hörnstatistiken. Ja, då ringer det igen. Och den här gången så är det för den första halvleken. Ja,